Hej! Jag heter Roger Rönnberg och är tränare i Frölunda Indians. Vi vet att framgång byggs på att ge 100% i varje moment. Därför ger vi oss aldrig. Eller hur, Anton? Så inför nästa säsong har vi tagit i ordentligt. Med nya serieplats plus får du se alla hemmamatcher i nya Champions Hockey League. Auf Wiedersehen. Bästa att tävla på varenda. Du får chansen att träffa våra spelare och tränare. Glöm inte powerplay. Sen får vi inte glömma bort powerplay, killar. Ta pucken mot mål. Och på våra matcher kan du ta med upp till 10 vänner för halva priset. Du gillar väl hockey, Ankan? Viktigast är att låta pucken göra arbetet. Åka mycket. Visa att du är ett riktigt Frölunda fan. Köp serieplats plus och få chansen att köpa resor till utvalda bortamatcher. Mot Karlstad!